En gang. Få en gang til. Nei, også på extra one. Men der bakom. Jeg springer. Nok igjen. Jeg springer. Vente. Jeg gjemmer meg. Jeg må redde meg selv. Redde. Vi ser på bakom container. Nei, du kjør. Ja, vi får kjør. Hvor stjen er der? Jeg bakom klæder, bakom klæder. Siste. Nice. Siste. Let's go! Let's go! Sjæl bitch. Det er det mye kult han får av meg. Ja. Serving the cook all around. Bare at de öppnar och sväljer liksom. Nice. Oh, easy. Jag har fucking long range. Det är en kille. Åh, en till kille. Jag försöker komma mot dig, but you are far away. I'm moving that right now. Just bring it up now. I run through harsh environment for you. Just see him. Oh, there. Okay. Nice. I can finish. Vet inte han dör den. What the hell? Han har blivit lite så många gånger. How is he not dead? Okay, nice. Okay, det är någon där borta som sköt på oss också. Jag ser en kille. Där borta. Två som är det, kom i mark. Två som är det. Jag pushar upp lite närmare mot kullen här. Jag träffar en. Han som är höger, träffar. Jag pushar upp mot kullen här. Det är en till kille här borta. Och en kille. Jag måste fucking med upp. Åh oh, fy fan, vad fort fight alltså. Jag har ingen first kid. First aid kit, han har en first aid kit. Ja. Och jag snubbe. Jag ser hans rygga med rösta säkert. Och han slår vår macka. Ja, det var fan. Ja, han kompis på han här. Bakom mig. Kullen. Oh, ja, det är död. Han är under kullen på mig. Det är två som bär. Två som bär, en till. Till höger, västra roman. Död. Vad fan gör han? Bort. Det är en till här någonstans. Död. Okej, jag hann inte ens se han. Va? Vitt, han kom inte in. Tänkte jag såhär fan. Fan. Easy.